Hej, Siri, det är Juno. Och det är Nora och vi är här från, vi spelar in den här vloggen i Extinction Rebellions tältläger i Berlin. Ja, det är lördag och folk håller på att plocka ihop lite. Här kan ni se hur det har sett ut. Ja, så det tältlägret ligger väldigt centralt och vi har bott här hela veckan. Det ligger precis utanför det tyska riksdagen. Men vi tänkte bara berätta kanske lite grann vad som har hänt de senaste dagarna eller hur det känns nu med att åka hem. Inte så jättelångt, men ja. Ja, så sist vi pratade så var vi på väg till en bro som heter Myllendamm. Där vi hjälpte till att etablera en blockad och vi satte oss ner på bron. Mm. Och polisen kom och sen blev vi bortburna. Ja, polisen röjde den lokalen ganska snabbt. Sen så drog vi vidare till en annan bro där vi typ spenderade natten. Och sen på morgonen så blev vi bortburna igen. Det var Janowitz-bron. Och sen efter det så har vi varit på typ, alltså flera andra broar också. Så det har varit mycket, mycket broar, vilket har varit så här confusing. Och mycket så här, inga så här lika typ kanske stora aktioner som när vi var vid segerkanalen, utan mer liksom så här utspritt. Ja, det känns smått. Som andra halvan av veckan har varit mycket mer så här individuellt och i så här små grupper. För att i början så var det väldigt centrerat kring två platser. Och sen så nu så har det varit mycket mer att folk går runt och vad vi kallar swarma, vilket är liksom att man tar några banderoller, går en grupp människor, går ut vid ett övergångsställe, väntar tills det blir rött och står där och blockerar en stund. Mm. Och sen går vidare. Så det har varit mycket mer, det har liksom varit mindre centraliserat och på väldigt många olika platser. Men det har känts lite kallt de senaste dagarna tycker jag. Men igår så hände det ändå en bra sak, för då så blockerade vi ju Vattenfalls kolkraftverk här i Tyskland. Det är kanske inte alla som vet det, men Vattenfall håller ju fortfarande på att elda kol och agerar som om de finns i 1800-talet ungefär. Mm. Så liksom då så typ hade vi en aktion där vi limmade fast oss i staketet utanför. Mm. Jag var inte fastlimmad, men Nora var jag var fastlimmad. Det var kul faktiskt. Mm. Du blev inte gripen? Nej, ingen av oss har blivit gripen faktiskt. Nej, men det är som det är. Polisen har inte gripit så många, tror jag. Nej, de har varit helt duktiga på, känns det som, att liksom undvika det. Vilket känns som det kan vara kanske en medveten strategi från dem. För de vet att folk från Extinction Rebellion kanske vill bli gripna. Eller det vissa. Det kanske inte är så många som vill bli gripna, men det är ganska många som är beredda att göra det. Och jag tror också det handlar om en strategi, att eftersom det är så pass många som är med i de här blockaderna, så kan man kan inte gripa alla. Alltså man kan inte, jag tror inte man har platser i häktet till det. Ja, nej. Vad känner du liksom att du har fått ut av den här veckan? Har vi räddat klimatet? Nej, vi är inte klara med det än. Är vi på väg? Kanske, men alltså just nu så är det mest bara kaos i mitt huvud och jag känner mig så här väldigt, väldigt trött och det skulle bli skönt att gå hem och vila. Men jag känner i alla fall att jag har lärt mig väldigt mycket och kunnat bidra på ett bra sätt liksom den här veckan under aktionerna. Mm. Och jag har fått en, liksom, en väldigt stor tilltro till, eller en ännu större tilltro. Jag trodde redan på civil olydnad som metod, men nu så känner jag mig ännu mer övertygad om att det verkligen är sättet att gå framåt. Alltså det är liksom det som funkar och det är liksom det som kan, det är så vi kan mobilisera en kritisk massa, tror jag. För jag tror att jättemånga man träffar här har gått med i XR liksom för en eller två veckor sedan och sen bestämt sig att åka hit. Alltså liksom det här är folk som verkligen är, alltså, beredda att offra en stor del av sin tid till det här, eller? Ja, alltså jag kände liksom att, eller jag tänkte så här för några dagar sedan när jag var på väg hem, för jag har inte bott här på tältläger, jag har bott på ett vandrarhem. Och då när jag var på väg härifrån så går jag förbi liksom en liten kiosk och så står det en tysk nyhetsartikel där det står någonting så här: klimataktivister skapar kaos i Berlin eller någonting sånt. Så det har ju uppenbarligen skapat någon form av mediereaktion. Och jag kan inte säga hur mycket av den som varit positiv, hur mycket av den som varit negativ. Men det mesta i Sverige har ju varit positivt. Ja, vad jag förstår. Bland annat från tidningen Syre, vilket har varit jättekul. Ja.
Nej men också, alltså så här, TV4, SVT, det är liksom många som har skrivit om det. Och alltså jag tror verkligen att civil olydnad är ett bra sätt att liksom snabbt förändra samhällsopinionen. Mm. Och jag tror att det är det som krävs för att liksom våra politiker ska känna att de har stödet. Att liksom ta igenom så här radikala klimatåtgärder, så måste de känna att de har liksom folk bakom sig. Mm. Och då om civil olydnad kan hjälpa till att uppmärksamma klimatfrågan för fler och liksom uppmärksamma dess allvar. Liksom. Ja, men vi visar på att, liksom, att den nuvarande situationen inte är hållbar. För desto mer liksom, det här samhället håller på att bryta samman på grund av klimatförändringar, desto mer liksom, så här, vi visar liksom, det i förväg att, så här, att om ni fortsätter det så kommer vi bara bli fler. Vi kan bara bli fler som gör att ni kommer inte kunna liksom, hålla på som ni gör. För att liksom, så här, för Berlin, London och liksom, massa andra städer har ju haft liksom, svårare att fungera de här veckorna. Och det är liksom lite poängen. Att så här, om ni tror att ni bara kan göra som ni alltid har gjort, det håller inte längre. Och snart kommer det inte vara, snart kommer liksom risken för liksom att så här, alltså snart så tänker jag att aktivism tvingar folk att så här, men det här är inte hållbart. Vi, alltså ja, från deras alltså, perspektiv ja, heller, de kan inte lägga resurser på att... Om jag ska sammanfatta alltså det som du menar, alltså att, så här, liksom, att just det här som vi gör, ingenting jämfört med vad som kommer hända liksom. Ja, samhället kollapsar i klimatförändringarna. Alltså om vi fortsätter som vi gör idag, så är vi på väg mot 4 graders uppvärmning, då liksom så här, då handlar det verkligen, det är därför vi heter Extinction Rebellion, alltså många miljarder människor kommer dö. Och det är liksom i grund och botten det handlar om, alltså det här, hela den här tältfestivalen liksom, eller tältläger, det är liksom, det är bara kärlek, alltså det är kärlek till mänskligheten. Det är liksom det är så mycket kärlek här, för vi vill liksom inte att människor ska dö, och det är därför vi gör våra röster hörda, det är därför vi liksom går så långt och är så radikala kanske liksom. Det är liksom, tänk att drivkraften bakom det är kärlek och liksom inte så här hat, att man typ vill att en person i Berlin ska komma för sent till jobbet. Nej, liksom, nej, nej. Handla om. Ja. Jag tycker det är en ganska bra summering. Jag tänker jag kanske kan visa lite mer bara snabbt av tältlägret. Om du tar ett varv runt tältlägret så ska jag hjälpa Martin och så ska jag hjälpa Martin att montera ner tältet här borta. Ja, här borta ser vi Martin som också vi har varit med. Och han håller på att plocka ihop sitt tält. Ta ett varv, det är ganska stort. Tältlägret kanske, och visa workshop-tälten eller det. Ja, jag kan i alla fall visa typ så här riksdagsbyggnaden, Reichstag, här i Tyskland. Vart den ligger. Och hur nära vi är den, vilket är ganska häftigt att vi har fått vara här. Det får man ge den tyska staten, att de har varit väldigt generösa med det. Även om det fanns rykten att polisen kanske skulle komma och ta ner tältlägret, men det har inte hänt, tur nog. Ja, här borta ser vi lite, de här vita tälten, har det varit här workshops och sånt. Här ser vi en, där står Green New Deal for Europe. Så här, koppling till AOC, eller Alexandra Ocasio-Cortez i USA och liksom hennes miljöpolitik. Där man pratar mycket om en Green New Deal som en lösning på klimatkrisen. Så det låter som en intressant workshop. Jag har haft väldigt lite tid att delta på workshop. Jag har varit ute väldigt mycket på gatan och sovit. Men det har hänt intressanta saker här i liksom campet också under veckan. Och nu ska jag försöka ta mig igenom här. Det är ganska mycket folk. Ja, så om jag vänder mig om här så kommer ni förhoppningsvis att se. Där är riksdagsbyggnaden. Där, ja. Så det är bara liksom en liten gräsplätt mellan oss. Och den är en ganska stor gräsplätt. Men det, vi är hemskt nära. Ja. Andra saker som hände den här veckan som jag har rört mig var... Jag hade tysta minuter vid flera, liksom nästan vid alla ställen där det var SR-aktivister. Både...
som hade blockader och här i lägret när det var den här attacken mot en synagoga här i Tyskland. Så det var också en väldigt fin stund. Och visar att det kan finnas, visar hur viktigt det är med solidaritet över, liksom, ja, över politiska gränser, eller inte över politiska gränser. Kopplingen mellan miljörörelsen och andra politiska frågor är väldigt stark. Och att det handlar liksom om vikten av att stå upp mot hat. Hur stor den är. Lite det Nora pratade om. Den kärleken till mänskligheten. Men med det så måste jag nog säga tack och hej. För vi ska åka snart. Härifrån. Ja. Så. Ja, det har varit en spännande vecka. Jag hoppas att se många av er som tittar ute här. Eller i någon annan stad vid nästa International Rebellion Week. Så får ni ha det så bra.